Hej, mitt namn är Jasmin. Jag jobbar som airport officer på Landvetter Airport. Vi hjälper passagerare till genom incheckningen, genom säkerhetskontrollen, upp till gaterna och allt som de kan tänkas behöva hjälp med för att ha en bra resa. Starten på resan börjar ju här på flygplatsen hos oss. En arbetsdag kan vara väldigt varierad. Man kan vara här på informationen och svara på frågor. Man kan hjälpa folk som behöver hjälp med assistans i rullstol. Man kan även ha folk som har bokat VIP-service som får ha lite mer speciell hantering här på flygplatsen. Det roligaste med mitt jobb är variationen med arbetet och få träffa nya människor. Så här ser det ut på insidan av infodisken. Det här kallas för backoffice, där vi jobbar mer administrativt. Allt hittegods som vi har tar vi hand om i 3 månader innan det skänks till Röda Korset. Och här har vi då månadsvis. Så här är november månad till exempel, och sen så när december börjar så flyttar vi ut det till ett förråd. Och så kontaktar man oss via mail och så ska vi se till och se ifall vi har grejerna som är borttappade eller bortglömda. Så kan folk komma hit och lösa ut det som de har tappat. Och sen så har vi studion där vi gör alla våra utrop. Så vi har inga sådana automatiserade sista utropgrejer, utan det är vi som får stå där inne och kämpa. Studion? Hej. Hej. Till Final på Leon 13. Final på Leon, jajamän. Yes, tack. Tack, hej. Så, eftersom de redan har fått en final på Leon så gör vi något så kallat klart för start. När vi ropar att folk ska bege sig. Sista utrop bra, linje 3200 till Leon, utgång 13. Vi saknar passagerare och planet är klart för start. Final call, BRA flight 3200 to Leon, gate 13. We're missing passengers and the aircraft is ready for departure. Nu ska vi iväg till vår fina VIP-bil som vi har. Och så ska vi köra runt lite och se vad vi har för kul saker att titta på. Alla kan boka VIP-service. Alla som vill undvika den vanliga terminalen. Då har vi en separat terminal för de som har, de kan gå på ordinarie flyg. De kan ha privatflyg. Eller så är det oftast sportlag som väljer att ha VIP-service. Det innebär att vi tar in dem en separat väg. Ifall de ska ha kontroll så har vi separat kontroll. Det är separat passkontroll ifall de behöver det. Och sen så är de upp till 6 eller 7 pers så kan vi köra dem i våra VIP-bilar. När det gäller VIP-service så tycker jag om att det är roligast ut att köra. Det är just när själva ankomsten eller avgången är på gång. Sen är det mycket förarbete med mail och det ska bokas och det ska föranmälas hit och dit. Men just själva ut och köra, det är det roligaste tycker jag. Jag vet ju vad jag är schemalagd som, men sen så kan de ju alltid ringa och säga kan ni hjälpa? Och det är ingen som säger nej. Men ifall jag har på mig kjol, det är ju ingen som tänker på det ifall jag putter rullstol. Det är ju ingen skillnad. Eller ifall jag, däremot kanske då när jag har VIP-uppdrag så vet jag det innan. För då har jag på mig inte de här med reflex runt på benen. Det är väl det jag undviker. Men sen har jag i våra skåp har jag ombytt kläder i nödfall ifall det är någonting sista minuten. Så då har jag uppsättning både PRM, VIP-service och kavaj och sådana grejer ifall att. När jag har rena PRM-pass. Då är det väldigt varierande, men det kan vara uppemot 10 stycken om dagen. Och på informationen då, som är alltid tillgänglig för att stötta upp på PRM. Så även om jag går på ett informationspass så kan jag ta kanske 1 till 2 PRM-uppdrag där också då, för att hjälpa till ifall de har en rush. Det som är mest givande är att hjälpa passagerare. De vanliga passagerare har ju oftast mindre problem som är lätta att lösa.
Och när det är stora grejer som VIP-hantering och så, då blir det en annan typ av hjälp de vill ha. Men det är ju lika givande för mig att hjälpa en vanlig passagerare som att få hjälpa någon som har bokat VIP-service. Det ger inte skillnad på nivån av service till passagerarna, utan de är ju alla lika i våra ögon i alla fall.